It's time! Äntligen! Efter fricking har väntat i hur länge som helst. Vi har varit väldigt underhållande för oss själva idag. Shit. Produktiva så in i bomben skulle jag säga. Du ja, jag har ju mest plötsligt med. Nej men, nej. Du har varit med som smakråd. Just det. Ska vi berätta vad vi har gjort? Ja, de som har sett min YouTube-kanal har väl antagligen sett vårt fina Sims-klipp där. Okay. Precis. Och det som va? På min kanal, hälsa kanal, tillbaka. På min kanal finns det ingenting, men på Linas kanal. Det finns massa på Inges kanal, bara inte just det Sims-klippet. Här är hon. Jag är på väg. Snyggaste plugget i tjejen. Nej. All right. För den som kollar Linas kanal så vet de att där finns en video där vi spelar Sims. Lina spelar och vi inreder. Antingen Idris eller djuren. Vi har inte, det är oklart. Djuren styr sig själva. Du bjuder upp. Ja, där är du. Jag skulle precis fråga om du eller jag skulle. I'm on my way. Sydovesvärjan är här! Sorry. Run! Jag fastnade. Nej, jag fick fall i fall, vad fan. Ah, ja. I värsta fall så kan vi ju alltid ta transporten, men jag vill inte det. Det är lite extra spännande. Hinner du? Ja, jag är precis bakom dig. Ja, men då så. I make it. Nu är ju frågan, hur många kommer vi se på det här stället? Antagligen väldigt många. Ja, eller så har de flesta kanske inte. Vad fick du den? Ja, vi får väl se. Jag kan inte säga det, att den som hörs i bakgrunden är toppen. Han hörs överallt. Är det? Jag har inte gjort någon spelmusik på, men det får folk dela med. Jag får väl sätta på den nu när jag kommer i land sen. När jag kommer i land. Jag syns jättebra nu. Jag har så dåligt ljus i min lägenhet. Nu när vintern nalkas. Winter is coming. Alltså nu har vi pratat hela dagen, men efter den där meningen så tror jag att vi behöver... Nej. Prata inte snö. Jag trodde du skulle säga prata inte snusk. Jag bara nej. Prata inte vinter. Det blir svårt. Okej, så nu får vi se då. Vi har väl inte fått bygga upp än, antar jag. Eller det är ju inte färdigbyggt, vi kommer ju få göra det. Men det ska ju bli spännande att se vad... Som väntar. Ja, precis. Let's go. Oj. Ja, min häst är jättesnabb och smidig. Min med. Level 3. Ja, jaha. Jag trodde det var ju... Jo, min är level 3. Ja, men alltså, jag trodde det med att den var snabb. Har de fixat den flygande transporten? Nope. Still flying. Har de fixat hästen som står i krubban? Antagligen inte. Nej, den står i krubban fortfarande. Okej. Vart är utropstecknet? Vad ska jag göra? Okay. It's all the way over there. Där är jag. Det var en mur i vägen och jag kommer inte loss. Ja, fast. Jag väntar wait på dig. Wait for me. Yeah. Det är så kul att göra uppdrag med Lina, för hon väntar när hon vet att det går i skogen. Kan snälla människor inte stå i personen som man ska prata med? Nej, det där förstår inte jag. Parkitera hästen en bit bortom. My lord, inget illa ment mot folket här nu, men snälla. Jag ställer min häst här. Det hjälper inte att stå så in i... Okej, ska jag läsa då, eller antar jag? Okej, så det här är Sydhoven, havet, vinden, hästarna, syrarna rätt. Man kan finna lugnet här. Vad tänker jag på? Major Hugh Shepard, arméns läkarkår, pensionerad, anmäler sig för det som kommer härnäst. Hela mitt liv har handlat om tjänsten. Bygga fältsjukhus, rädda liv. Jag hade ett syfte. Efter min skada gav han med mig ett hedersamt avsked. Ett bröst fullt av medaljer och det här skinande nya benet. Men mitt huvud mådde inte bra. En rådgivare skickade mig till en hästransch som var specialiserad på terapeutisk... Vad säger man? Terapeutisk. Men det är inget efter i alla fall. Terapeutisk ridning. Jag överdriver inte om jag säger att en upplevelse räddade mitt liv. Jag fick mitt liv i ordning och tog veterinärexamen. Jag var redo för tjänst igen.
Så när min syster berättade att det fanns en övergiven hästranch här i Sydoven så för allt på plats. Jag ska bygga en ny sorts ranch, en räddningsranch. En plats där både hästar och människor kan få läka. Dessutom har jag en systerdotter här som jag aldrig träffat. Du kanske har talat om henne. En tjej som heter Madison. Jo, henne har vi ju träffat. Yeah. Okej. Klicka på henne igen. Känner du henne? Du känner väl min syster Holly också. Haha. På ett sånt här litet ställe så har det väl inte långt till att lära känna alla. Nej, det är sant. Går du upp i level idag förresten kanske? Jag? Ja. Ja, det är möjligt. Ja, då får vi se. Holly borde vara här när som helst med resten av sin familj. Jag antar att det gör dem till, min familj också. Jag är lite nervös inför att träffa så många nya ansikten samtidigt. Eftersom du verkar känna alla redan så kanske du kan stanna här tills jag har pejlat in läget. What? Okej. Här kommer de! Du, jag tror tusen att jag kommer gå upp i level. Ja, men det känns som det. Du var så pass nära. Är det där? Hugh! Du anar inte hur glad jag är att se dig igen. Oskatt. Ja, större delen av mig i alla fall. No. Oj, det är sant! Du är verkligen en cyborg! En cyborg? Alltså, precis. Madison, visa din morbror lite respekt. Haha. Hon har faktiskt rätt. Jag tar inte illa upp. Jag har börjat älska mitt nya ben. Den tar mig runt lika enkelt som förut. Och nu behöver jag aldrig oroa mig för att slå i tån igen. Det är ett sätt att se på det. Kan jag också få robotben, pappa? vi får se. Tack för din insats, Major Shepard. Kalla mig Hugh. Vi är en familj nu. Det här är min far Jonas och min mor Sigrid. Holly sa att du var intresserad av att piffa upp den gamla ranchen trasiga hästskon. Heter den så, really? Jag är så glad över att någon är intresserad av stället, särskilt en familjemedlem. Jag börjar bli orolig över att du skulle kunna behöva sälja den till den där uslingen, Mr. Campbell. Kemball, eller vad det är. Funderar du på att öppna en avelsgård, Hugh? Nej, fru. Ja, men nej. Jag har hört att Jorvik redan har en massa sådana. Jag vill skapa en plats där vi testar om människor kan komma för att bli läkta i både kropp och själ. Veterinärvård och terapi. Jag vill bara ge alla hästar och de människor som älskar dem en chans till ett lyckligt liv. Jag kallar det för räddningsranchen. Det är en vacker dröm. Vi hjälper till så mycket vi kan. Varför ser hon så sur ut för? Jag vet inte. Morbror Hugh, tycker du om glass? Alltså Madison. Om jag tycker om glass, Madison, om det var upp till mig så skulle jag inte äta något annat. Oj! Mamma, kan vi ta med mormor Hugh till Leonardos? Snälla! Det har den bästa glassen i hela världen! Antagligen i hela solsystemet! Låt oss ge din mormor lite tid att komma i ordning. Vi kommer att träffa Hugh ofta nu när vi blir grannar. Mamma, va? Du vet, det passar dig, syrran. Jag älskar dig, Hugh. Välkommen till Jorvik. Ja! Det är härlig atmosfär. Åh! Oh, nu ska vi hämta mitt djur. Ja, ska jag vänta med att läsa upp det han säger här. Oj, ja, han står här. Det var faktiskt inte så katastrofalt. Nej, faktiskt inte. Okej, okay, har du klickat? Jag ska bara parkera först. Okej. Okay. Now I have clicked. Okej. Okay. De verkar snälla. Jättesnälla. Okej, okay. Det var inte mer än så. Jag klickar igen. Jag tänkte att jag skulle undersöka den gamla ranchens rasiga hästskor för att se hur den ser ut. Vill du följa med? Ja, det vill vi! Alltså, det är så nära nu. Att du inte tänkt på det förrän jag sa det. What is this? Jag hade varit helt galen. Jag tänkte att det kanske inte liksom... Får vi se. Det känns som att det är helt det som ska hända, så att det är nog... Åh gud, alltså det är så fint! Ja. Här är huvudbyggnaden på ranchen. Jag flyttade in mina saker i morse. Det finns ett tjockt lager med damm och jag tror inte taket håller tätt. Men jag är ivrig för att göra det till ett hem. Okay. Nu vi kommer att använda så. Ja. Bra fråga. Ja, faktiskt. Jag tror inte det, men... Vi får se. Fin stor förvaringsbod. Massor av plats för förnödenheter. Jag har satt upp en uppgiftssala för att hålla koll på vad som behöver göras. Ja just det, det skulle vara något nytt sätt att ta hand om stallet nu. En av stationerna för att tvätta av våra djur. Rören är trasiga, men det skulle inte kräva så mycket för att få det att fungera igen. Ja, ridbanan kommer vi få rensa nu, hoppas jag. Den här paddocken har varit i bättre skick. Grinden är trasig och alla de där stenarna kan inte vara bra för hästarna och ligament. Nej. Fast det är lite synd för att de där stenarna man får loscha.
med... Alltså gud, det kommer... spännande. Mm. Åh, spännande. Det är när vi behöver göra ett tak också. Så. Hjärtat av ranchen stallet. Det kommer att krävas mycket arbete. Men när vi är klara så blir det en skönhet. Ja! Okej. Okay. Okej, nu får vi se då. Men då... Mm. Alltså, jag var inte beredd på att man skulle få så mycket expertis. Nej. Det kan mycket väl vara så att jag blir level 21. Spännande! Det var ju bra att jag spelade in då. Händelserik dag idag. Tack för att du kom hit, Lina. Och Inge. Det kommer krävas en by för att ängelsvärlden ska bli verklighet. Men med din hjälp kan vi sätta igång. Vad säger du? Vill du följa med mig i den här galna drömmen? Ja, det vill vi! Kommer du ihåg uppgiftstavlan som jag visade under rundturen? Borta vid förvaringsbordet. Jag har börjat med att lista upp över de mest akuta jobben. Det finns ingen anledning att inte börja med dem direkt. True. Okej. Okay. Oh, det var Elvis. Elvis? Ja, Elvira Okra. Ja. Vad heter Elvis brorsa? Tolvis? Ja. Jag tänker att vi kan se lite längre bort här. Så man inte... Jaha, du vill se hoppa av oss. Men jag känner bara att det är liksom... Ja, i och för sig. På ett sätt. Ja. Persifierade i vägen. Nej! Har du klickat? Japp. Okej. Okay. Det här är räddningsranschens uppgiftstavla. Här ser du alla uppgifter som finns tillgängliga för att ombygga och åstadkomma av ranchen. Du måste slutföra alla uppgifter innan berättelsen kan fortsätta. Okidoki! Och vad är det vi ska göra då? Ja, just det, man kanske ska läsa också. Hörru, du, nu är det jättenära level 21 här. Ryktstation, vårdstation... Vänta, vad står det? Reparera ryktstationen, vårdstationen, tvättstationen... Paddock grinden och paddock patrull. Okej, okay. Let's do this. We can do this. Ja, men vi hoppar väl av hästarna då, så är det så skit man i. I guess so. Här har vi någonting. Men alltså, varför ställer folk hästarna vid? Alltså, ni som tittar på den här videon, ge fasen nu här, för det är så roligt. Parkera en bit bort så är alla glada, okej? Okay? Oj, jag är en snabb builder, vill jag lova. Oj, jäklar vad fint det blev. Vänta, tyst. Haha, dens häst hänger upp i luften nu. Skydda sig själv. Ooh. Wow. Wow. Det är duktiga vi är, Lina. Ja! Åh, vad fint! Åh, vad fin! Oh. Shit, vad tjusig. Jag kommer få hem stappar. Var det här tvättstation? Nej! Jag vet inte vad det här var. I alla fall, paddocken låter bra. Vi kan reparera grinden först kanske så vi kommer in. Ja, så vi kommer in. All right. Jag önskar jag var så här händig på riktigt. Jag har lite samma här. Ens karaktär kan ju banne mig göra allt. Okej. Okay. Ingenting skulle gå sönder. Vi var så här duktiga. Städar upp oreda små stenar. Eller stora sten. Alltså, hur kommer du göra? Kommer du flytta hit? Ja, jag vet inte. Jag får se. Jag tänker att det kan ju också vara så att det blir roligare att åka hit, om man inte bor. Alltså så här. Ja, jo, men precis. Alltså, så att det blir liksom... Alltså, Mistfall är ju mysigt med skogen och allt det där. Men sen så har vi ju, vet vi ju alla att jag älskar att springa på Sydhopens sängar. Med gräsljudet, ja. Så att... Ja, men alltså, kan inte vi flytta hit? Jag vet inte vart jag ska gå, liksom... Jag känner mig liksom lite hemlös. Jag vill liksom inte bo på vingården, jag vill inte. Vildare, jag vill Norrland. Och jag är inte riktigt i hösthumöret till gyllenbladet heller. Ja. Men det lutar åt här. Se till när du, jag väntar vid grinden här så se till när du... Okej, okay, I will try to hurry. När du har plockat upp alla stenar. Spring, tantis. Alltså, och vad så tjusig. Oj, man kan gå in. Alltså, shit. Hur många jag tror att det här är sten. 10 stycken, det står så här på längst upp till höger typ. Hur många man har. Nej, vad är det här? Det är ett spel, det var, Tobbe. Det var det. Ja, precis. Det är ett spel. Det där skulle vara, det där är typ folk som spelar Star Stable och väntar på uppdatering. Vad är det här? Ja, precis. Jag är kränkt. Jag tror att Tobbe inte är så kränkt av sig kanske. Nu ska vi se. Vad är det nu? Jag står vid den här första grejen som vi gjorde typ. Vart är du? Jag ser inte dig. Ja, där är du! Jag är på väg. Här är yes. Vampire. Som behöver ingen presentation.
Let's fix the stall. The talk. The talk on the stall. Fast i och för sig, den verkar vi inte kunna. Det är nog det sista vi gör, ser ut som. Oh. Så so let's go to the other place. Ja. Yeah. Let's get over here. Jag springer inte lika fort som du, vilket är jätte... För det borde jag göra. Vi har exakt samma skor, så det kan vi inte skylla på. Har vi? Ja. Yeah. All right. Jag ska bara... Oh, så. Jag tappar hörlurar. Oh! Alltså, att det kommer bli så fin. Oh, mm-hmm. Jag klickar på dig, det hjälpte inte. Det var nog tur det där. Alltså, jag kommer gå upp i level 21. Jag fattar inte det här, det är ju helt... Men jag vill inte göra det på hästmarknaden. Det vore ju jättebra. Men det känns som att vi har en del kvar, så att det vore konstigt om det var hästmarknaden som skulle bli grej. Och så fint. Shit. Det här är verkligen en helt ny nivå. Ja, men lite så. Oh my god. Vad är du nu då? Jag är riktstationen. Var är den då? Den är precis till bredvid. Till vänster. Ja, där. Vad fint. Look at me, out. Jag lovar, jag sa ut. Outa. Men. Skulle man lämna in sen eller var man klar? Vi får väl se vad som händer när vi är klar. Men det lär ju vara något sånt. Det kommer ett gult utropstecken i alla fall. Så att... ja, men då så. Men hur, ja. Vi måste ju plocka upp allt skräp här sen också. För det är ju väldigt störande. Ja, man kan se det så fint och sen bara, alltså gud vad fint det är. Ja, oh, jag blir glad. I like it. Jag blir glad för mycket. Så, nu ska vi, oj då. Tillbaka till Hugh. Juhu. Juhu. All right, klickar. Vi gör stora framsteg. Ärligt talat så trodde jag att det skulle ta mycket längre tid att få ordning i räddningsarbetet. Men tack vare det hårda arbetet som du och andra frivilliga gjort så har vi, så är vi halvvägs. Kolla uppgiftstalan för en lista på det som ska göras härnäst. Jaha. Eller så säger du bara ska. Ja, precis. Varför ska vi ta allting själva? Kan du inte bara berätta? Eftersom det är bara jag som gör det liksom, så så är det ingen annan på den här ön. Ja. Det är min häst. Det är massa liksom ryttarlösa hästar här. Ja, alltså jag förstår inte varför. Så, ranch. Grinden, hemstall, spillrensning, grenrensning, markskötsel och bra staket. Okidoki. Let's go då. Let's, och vi rensar ogräs. Och vi lagar murar. Men vad? Jag bara tog det som var precis här bredvid till höger. Men alltså va? Jag ser inga såna. Ja, va? Va? Jag ser inga såna. Men klickar du på allting då? Nej. Då är det ju inte så konstigt. Så, den. Det är för att han ska ta lång att göra. Oh! Hihi. Men jag ska klicka på en gubbe som inte fanns där bara i vägen. Bort. Jag kan se min häst härifrån. Wow. Feel impressed. Yes. Oj. Shit, vad fint det kommer bli. Vad skönt att få rensa all den här skiten. Ja, som har varit här och bara varit i vägen. Ja. Det enda som är lite halvtråkigt är att stenarna försvann på ridbanan. Men man kanske kan få använda dem ändå. Vi lär väl se. Här står han med hundarna också dessutom. Åh, oh, de måste vi kolla på sen. Ja, de ser väldigt söta ut härifrån. Vad jobbigt det ska vara. Ska George få sin kompis? Ja, mina får också. De har inte varit ute på länge dessutom. Åh, oh, jag skulle ju tagit med honom att jag inte tänkte på det. Ah, ja. Ja, varför tänkte du? Fast då hade vi kanske skrivit vägen. Ja, kanske. Nu ska vi se här. Alltså det här, alltså Star Stable, alltså det, alltså folk som... Nej, den gör ganska mycket. Alltså... Nej, ja. Jättefint. Jag fattar inte. Jag kommer igen då. Hur klarar allt? Jag kommer! Liksom, samtidigt gör det när de vet att folk sitter och gnäller och stressar. Oh God. Ja, du tittar på händerna och lägger över det sen.
Nej, jag bara sprang förbi, så jag kollade inte så noga. Nej, inte jag heller. Då kollade vi på det sen. Yes. Alltså, jag har alltså huvudet rakt in i muren. Jag är så duktig. Hamra fast den själv, liksom. Ja, det är nog tur att jag inte spelar Tomb Raider. Hur hade det sett ut, liksom? Man lär sig. Jag var ganska kassig också när jag började spela första gången. Herregud. Ja, men du märker ju hur det går för mig att spela Star Stable. Och tänkte att du ska ge mig på något sånt. Ja. Och så finns inte du med och bara, andra håll! Åh, oh, fint! Åh! Oh. Nu ska vi se här. Lalala. Rensing. I am rensing. My Candleson vinkar till dig. Då får väl jag vinka tillbaka då. Ja, nej, nu försvann. Jag känner mig. Jag kan inte göra någon. Så, hej. Här fanns det ingenting. Okidoki. En hokey-pokey, men en hokey-pokey, men det är hokey-pokey, men inne, inne. Jag vet inte. Vad var det här då? Doktor Makti. Oj, oj, oj. Nu ska jag fixa taket på stallet. Hang on. Var det allt jag fick göra? Jaha. Vadå? Knäppa lite. Ja, men typ. Okej, okay. Jag vet inte, ja, ja, man borde vänja sig vid det här laget. Ja, nu ska vi se här. Ah. Jag ska bara ta upp den här först. Nu lät han som du. Vad fint det blev. Nu vet jag vad jag har att se fram emot. Eller jag vet inte exakt vad. Men. Alltså, hon har bara en klubbtröja. Det är säkert jätteintressant. För vi använder bara klubbtröjor så. Ja, precis. Bara, folk är mer så här, bara, har vi en klubbtröja? Vad är det ni sa? Används. Ursäkta. Ja, men lite så. Det är ett ljud jag aldrig hört innan. Nej, det är som sagt, det är, man försöker vänja sig, men alltså det kommer vildhästar! Det kommer alltid något nytt när han är i farten. Jajamän. Not a boring moment here. Nope. Men vänta, vad? Jag bara såg den här försvinna i tomma inte. Pling! Ja. Men va? Hur, va? Yay! Ska man in här och göra? Vad ska du ska först upp till taket och sen så ska du fram och sen så ska du upp till taket igen. Ja, vi ger en chans till. Nu får du inte dö mer. Alltså jag fattar inte varför folk... Ah, det var Emily Underrock. Oui! Oh, så fint! Oh, är man klar med stället? Åh, oh, gud. Alltså, åh. Oh. Nu ska jag göra en grej på taket sen också. När du har gjort ja, till, fått upp. Ska upp där igen? Yes. På samma sida? Ja. Nu är jag själv. Nej, inte. Åh, vad fint det blev på baksidan. Nu ska vi se. Då har jag bara en grej kvar. Och så. Det var jättekul om de kom med nya grejer i butikerna här samtidigt. Det hade faktiskt varit jätteroligt. Ja. Åh, det här var spännande. Vad rent och fint det blev. Men varför kan jag inte klicka där? Ska man inte klicka? Jo, där, tack. Kan man gå in eller är det typ... Nu ska vi se här. Oh, gud, så fint. Jag gissar på att man inte kan gå in. Nej, precis. Oh my god, vad fint. Ta med en look around. Vad ställer du? Joakim. Ja. Nu ska vi se, är det något mer vi har? Där var det. Och jag är så nära level 21. Alltså jag är helt... Jag kommer... Men vem är du som den jävla? Exakt. Snälla lilla Tom. Jävla hammer, jag försöker stacka upp min quest här så kommer du bara... Jag tar inget som helst ansvar för vad Tobbe inte kan säga i bakgrunden. Men det kanske var det jag skulle ha sagt innan jag började säga att det är jobbigt när han skriker. Du vet vad man säger om personer som svär mycket. De är intelligenta. Ja, precis. Brett ordförråd.
Ja, nej, det är väl det man inte har. Exakt. Jo, men jag har jättebrett ord. Jag svär. Wow! Nej, men alltså, det här var ju typ... Wow, nu känns ju till och med typ de här nyuppdaterade områdena. Det är inte misstag. Åh, shit. Du, vad har vi nu då? Jag får sätta på spelmusiken. Kom igen på. Så. Då ska vi se. Är det någonting här? Ja, nu blev det lite mer stämningsfullt. Men vad ska jag nu då? För jag har en gul fläck här, men jag hittar inte... Är det staketen här uppe? Ja, det är det. Här var det någonting. Alltså gud, jag är så kluven. Men har du varit... vänta, follow me. Follow my horse. Vänta, jag har... Nej, men jag har en fuska här som jag ska ta bort. Vi ska se vad som händer efter det. Fuska. La, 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 la. Follow me. Om du kort galoppar så springer jag lika fort du är. Här uppe. Oh! Gissar jag på att det var. Yes. Då. Oh, så pretty. How beautiful. Oj då. Vad det var. Helt bra. 5 av 10, ja. Det är superfart vi har. Inte ens, och vi har inte en sån utbildning. Alltså förstå hur bra vi hade varit om vi hade utbildning dessutom. Va? Hallå! Nashibu! Nashibu! Looking for... Men det är... Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Nu jädrar du så här. Och så blir Hestis level 15 idag också. Det här går bra då. It's a good day to be alive. Alone. Jag tror alone eller alive eller vad sa du? Alive. Nu ska jag bara hitta mitt ljud. Vad är han? Ljudet! Ja? Han står här. Fuck! Ja då, pappa. Fuck! Nu har han sagt det typ 4 gånger. Det jag säger, berätta om det. Ja, lite så. Hör du nu, är du... Hjälp mig nu! Jag står vid Hugh igen. Fuck! Vars har du att du stod för? Vid Hugh. Nu vänta, jag har en prick kvar här. Det fanns en man med träben som hette Gren. Jaha. Men vad hette det andra benet då? Ta inte min ljusen här. Nej, men lägg ner. Gillas smickvinkel. Men gud, kan jag pass. En hint, ta inte upp chatten för de håller på att spamma vad som händer storymässigt. Skitkul. Är det någon som är förvånad? Nej. Stopp! I lagens namn. Du måste hoppa av innan du kan den här utföra den här. Du kanske... Oj. I said seagulls. Ja, men då så. Då, det var på den här. Så nu går vi då och ser hur långt vi kommer här. Ja. Om vi kommer upp till man det. Man är så här liksom bara, kommer det bli något sånt där? Jag kommer tillbaka imorgon. Okej, men då så. Är du med henne då? Ja. Se om jag går upp i level 6. Fingers crossed. Yes, har du klickat? Nej. Dra på trissor. Ja. Ranchen ser bättre ut än jag trodde var möjligt. Det här stället var en oas för människor och hästar. Eller blir det en oas? En plats att läka på, en plats att fira livet på. En riktig räddningsranch som jag alltid har drömt om. Jag kan knappt säga hur tacksam jag är för din hjälp. Och om det finns något som jag kan återgälda dig på. Ja. Men det är det då. Tar du emot den här nu då? Ja, jag ska bara... Ja. Jag Vet du vad? Det finns mer än nog med utrymme i stället. Du får gärna använda stället till din egen hästar om du vill. Jag kan behöva sällskapet och jag vet att Madison skulle bli glad om du bodde i närheten. Va? God. Hörde du det? Just det. Oh, här kommer någonting. Oh. Gick du upp? Nej, inte. Nej, okej.
Då klickar jag. Ja. Ja, klicka på den igen. Det här stået är jag på nu i alla fall. Ja, det där stået verkar upprört. Nästan som att vi ska följa efter det. Vi har ingen chans att hänga på till fort. Men du och Big King kan fixa det dit fort, Lina. Och var försiktig. Jag följer efter så fort jag kan med ditt träben. Då lär jag gå undan. Nu ska vi se, men vad vi skulle göra. Var ska vi? Följ efter stået, Welsh ponyn. Där. Det är precis. Och just det, var nu vi skulle... Tänk om det här blir sista uppdraget på level 20, vad lycklig jag skulle bli. Jag vill inte att hästmarknaden ska bli det. Det var för tråkigt. Vad söt den här hästen var. Oj, nu regnar det! Oj! It's raining! Oh my god! Ska man trycka på den eller ska man bara följa? Nej, bara följa efter. Oh! Welsh-ponden kommer gå och köpa sen. Shit, vad gullig! Ja, men nu så. Älskar du musiken som kom till? Åh gud, vad önskar jag hade musiken på din video. Ja, det ska stå i panik. Det här är inte bra, för ett andas knappt. Har vi kommit för sent? Åh, vad jag älskar musiken! Sluta nu! Okay. Jag behöver utrymme och lugn för att undersöka för det. Okej. Okay. Yay! Jag tror att det är för att jag har dig på så här volym. Så att... Yeah, boy! Jag har behövt utrymme lugn för att undersöka fallet, men hans stackars mamma gör det svårt för mig att göra mitt jobb. Se om du kan lugna ner henne. Okej. Lugn, komma. Okej då, nu ska vi... Jag vill inte missa en sekund. Klappa mamman! Shit, shit! Alltså, tänk om man kommer att köpa den här pandisen, vad lycklig jag skulle bli. Har du klickat på den? Ja, nu ska jag klicka på den, I guess. Eller vad? Har du klickat? Nej, där var det. Jag har så långt insomat så jag ser. Jag vill ha regn, Star Stable! Titta vad snyggt det kan bli! Oh my god! Precis. I alla fall. Tack, Lina. Jag önskar att jag hade goda nyheter om förut, men det är fortfarande för tidigt för att säga. Anandas och hans hjärtslag stabiliseras, men jag måste göra fler tester för tillbaka på ranchen. Åh! Nej men nu, det kan vara så. Jag vill ha regn. Nu kommer vi att få så mycket tjat om regn. Alltså det kan bli så fint. Det är lite mysigt. Jag hoppas nu att det finns fler. Åh! Var det sista gula uppdraget här? Nej. Nu tänker jag ta bild här så det är så. I regnet. Bara för att jag kan. Ja, jag ska ta solobild först bara. Nej, men den kommer. Jag ska hitta tillbaka först. Oh my god! Startimmel! Titta vad fin ni kan göra. Precis. Så försök inte. Oj, nu brakar jag rakt in det här när vi tar bilder. Men jag undrar om det här kan vara en hint att det kanske kommer längre. Ja, jag hoppas väl det, men jag har inte för höga förhoppningar, men shit vad nice hade varit. Och det åskar ju till och med! Oh my god! Ställ dig bredvid mig här nu då. Vänta, jag måste ha på spelmusiken, jag klarar inte det här längre. Jag blir lycklig. Shit, vad mysigt! Oh. Jag orkar inte, jag ställer mig bredvid dig. Gör det, så kan jag stå bredvid dig. Oh my god. Det blir ju superduper nice, ju! Yeah. Alltså Star Stable, ni måste fixa det. Det här var det sämsta ni kunde göra om ni inte tänkte på det. Ja, men precis. Okej, let's... Move on. Yes, let's ride back till ranchen. Tänk att vi skulle få rida regn, det trodde jag aldrig. Oj, oh my god. Ja, men jag var tvungen att ta med bild. Jag skulle ett på knappen för jag orkar. Det var så fint. Jag kan inte hantera. Och jag gillar just att det blir så mycket dimma som man ser inte heller. Det blir såhär, ja, det känns liksom som ett riktigt oväder, I like it. Mm. Ingen, bara nu är du på väg åt helt fel håll. Jag vet, men det var bara det att dimman försvann och då blev det lite tråkigt. Det är slut.
Nu vet jag inte om det regnar eller så längre. Det gör det inte. Men vänta, var det slut på uppdraget? Nej, det var nej, det är här. Det var okay. Bara jag som hade... Let's click on him. Ja, jag ska bara... Så. För att ge följet en korrekt diagnos skulle vi behöva ett blodprov. Men det skulle ta flera dagar tid som vi inte har. Jag får lov att sluta mig till den mest troliga och påbörjliga behandlingen. Tyvärr har vi ingen medicinsk historia för mamman och inga detaljer från födelsen att ta tillbaka på. Då det är en häst som föds i det vilda. Statistiskt sett är det mest troligt ett fall med neonatal sepsis, möjligen i samband med brister i råmjölksupptag. För att vara på den säkra sidan ger vi honom antibiotika direkt och se till att han är ren, mätt och får motion. Vårt mål är att vårda födelsen så att det blir frisk så fort som möjligt på att han kan så att han kan återfinnas vid sin mor. Okej? Nu när du har reparerat de nödvändiga faciliteterna så borde vi ha allt vi behöver för att hjälpa för att bli frisk. Ta en titt på uppgiftstavlan så ser du en lista på över vård och behandlingar som behövs göras under dagen. Okej, jag är glad att du är här Lina och Inge. Att ni är här. Jag hade inte klarat det här utan dig och er. Nu ska vi rädda ett liv. Och nu ska vi se hur det här går då. Mm. Det är så lite kvar. Jag kommer bli så rörd om det här. Du ser verkligen på millimeter. Ja, alltså det är så lite kvar. Jag vågar liksom inte. Ett tak till anslagstavla. När en häst vårdas på räddningsranchen då ger uppgiftstavlan dig dagliga uppgifter att hjälpa patienten att bli frisk. Okej? Okay. Gick du upp i mål? Eller ja, nope. I level? Nej, okej. Okay. Då ska vi se vad den här lilla pluppisen behöver då. Nej då, nu har jag jättehög. Akut undersökning, all right. Åh! Musiken så kommer upp, jag orkar inte. No! Jag vet inte hur jag inte ska kunna bo här. Alltså är det på riktigt någon som har ställt in sin häst? Ah, nej men nu får yes. Såklart. Okej. Okay. Let's undersöka pluppis. Let's undersöka the plupps. Ska han heta pluppis? Mm, ja, nu ska han heta pluppis. Let's undersöka. Ta bort växtrester. Så söt. Ska vi rensa? Ta temperaturen då! Nej men Nusse! Alltså, jag börjar gråta! Alltså. Okej, vad är det nu då? Vad ska göras med öl där? Som yra hönor bara. Ja, precis. Vad händer här borta nu då? Oh, okej. Okay. Oh, min fall av djur. Alltså, nej, hästmarknaden blir ju sist. Åh, oh, så frustrerande. Struggles. Nej. Yeah. Ja, ska vi tvätta pluppis nu? Åh, mysigt. Pluppis. Alltså, jag gillar den här stämningen. Shit. Mm-hmm. Mer sånt här. Oh my god. Ja. Ska jag klicka? Åh, jag vill kunna ta hand om min häst så här! Jag tror att, kan det vara så att det är så vi kommer att göra, kanske? Eftersom att alla grejer finns. I really hope so. Oh my god. Oh. Jag menar det! Look at it! Tvättar häst. Holy moly! Jag orkar inte mer. Hang on! Stay with me! Titta en ponnykula. Det var så länge sedan jag sa titta en ponnykula. Okej, vi ska tillbaka till första stationen där. Men alltså musiken, jag orkar inte! Musik i spel är så viktigt för mig och de liksom nailar det här nu med hur stämningsfullt! Och så kommer han och bär på sin lilla fjol. Ja, och så har han själv ett brutet ben. Man liksom bara, här har du vatten, pluppis. Åh, det såg ut som ett utrymme att man både varandra och fölet var fint. Jag kan inte hantera det här! Följ efter, skicka till vår station. Lek. Okej. Okay. Hej Lina, du verkar vara färdig med alla dina dagliga uppgifter. Ska vi se hur fölet mår idag? Okej, okay, jag väntar med att klicka vidare. Koltillskott. vänta, nu. Okej. Okay. Jag har framme hej Inge Borg. Mm. Okej, okay, och klicka vidare.
Följet är fortfarande sjukt och behöver rätt vård. Okej. Du har nu vårdat den här hästen i så här många dagar. Wow. Jag förväntar mig att du vårdar den här hästen i så här många dagar till. Wow. Så där, då är du färdig för idag. Se till att vila lite och kom tillbaka imorgon, för då behöver vi fortfarande din hjälp. Nej, alltså, nej, skoja. Oh. Nu finns det inga fler gula uppdrag här och så. Nej. Oh, men vi kan kolla om det finns något mer dagliga här. Nej, okej, det gör det inte. Så jag får komma upp i level 21. Står en häst här inne. Men du, nu ska vi titta på pluppis, eller pluppis valpar. Vad skjutsingen är min häst här nu då? Här är änken. Vad fan är min häst? Kan det vara den som står i min kanske? Var är din då? Här. Ja, ah, där. Ja, jo, men det måste det vara. I like the music. The music is lovely. Yeah. Okej, okay, kolla på valpis här. Vad var de nu? Här borta. De var jättesöta ju. Oh. Det kommer bli svårt att välja. Åh, vad söt du var då? Rolf eller vad han hette? Rolf? Ja. En ivrig terrier, en glad terrier, orädd och en gosig terrier. Åh. Jag vill alla. Tänk om man kunde få ta med sig alla djur eller? Ja. Som. Jag kommer nog behöva en stund att tänka. Tobbe får vara med i beslutet där sen. Men då... Tobbe, vi ska köpa hund. Ja, precis. Hörru, vill du hänga med mig och göra hästmarknaden? Så kanske jag kommer... Yes, vill du ha med dig på film? Annars tänkte jag avsluta min här. Nej, jag spelar ju in så att... Nej, men då så. Men var är du då? Så kan vi avsluta ihop. Jag är här. Det är dig. Men ja, jag är väl inte riktigt så här... Jag vet inte om jag vill bo här än. Men vi får se. Om det visar sig att den här musiken kommer vara här varenda gång man kommer hit. Då lär jag nog faktiskt flytta hit för att den är mysig som skötsingen. Och de här uppdragen var jättemysiga. Och jag, och regnet och liksom allting var så... Det var så gosigt och mysigt liksom. Det var ju så... Det här att ta hand om hästarna och det här stallskötserna. Det tycker jag att Stardew ska fokusera mer på. Ja. Alltså jag undrar om jag ska vänta med hästmarknaden till imorgon eftersom det skulle komma mer. Det bidrar med en sån mysig känsla. I alla fall. Så att tack för att ni tittade på den här videon. Så syns vi i nästa. Hallå! Ja, hejdå! Sorry, glömde bort att avsluta. Jag tänkte...